Hallå gänget, välkomna till Carl Deman, Dogleg Höger. Lite sant, såja. Let's go! Vi tar ju alla dagar i veckan, vilken putt han gör. Såja! Birdie! Gott är det! Oj, oj. Vi lever Niklas! Så jävla skönt! Måste värma Niklas. Jag har startat en egen liten golfkanal, bara för jag är sån stor torsk och vill spela mycket golf. Nu är vi på Valda i Kungsbacka, en par 72a. De spelade Scandinavian Mixed här förra året, 2021. Alltså en Europatourbana. Jag har sänkt mig till 8,6 även om ingen tror på det. Och jag ska se om jag kan gå under 80 här idag. Jag spelar gul tid. Hål nummer ett, en par 4 på 305 meter ungefär. Index 12, jag kommer slut med en drive. Det är inga jävla mulligans här nu på den här utmaningen. Den är med, högersidan förbi bunkern. Det ligger bra där, medvind. Inte jättebra väder, men det ändrar sig. Bra längd, men jag ligger mitt bakom ett litet jävla träd. Alltså supermask om jag ska gå på pinden eller ens green. Men jag har 115 meter, jag kommer behöva... Alltså jag kommer behöva knacka runt lågt. Jag kommer inte över det trädet här, tror jag inte. Jag tar 50 grader. Och testar att gå över. Det här är så jävla dumt slag. Det är riktigt korkat egentligen. Nej, vet du vad? Jag satsar på att gå lite kort. Jag tar en 60 grader istället. Jag kommer nog inte över där. Får trycka en 60 grader, det är 115 meter. Det når jag aldrig, men jag kanske kommer en bit innan green. Tuff start. Mycket medvind. Kom igen. Go, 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 go! Ja, mitt i, lite kort. Det var så jag tänkte. Grejen är att Valda, det rullar ju sjukt mycket på Valda. Så att jag kan typ putta den här alltså. Jag kommer göra det, för jag vill inte börja med en bogey. Jag vill ha en skön start med ett par. Det är en putt på 20-25 meter alltså. Minst. Det är lite uppför. Flaggan ligger uppe på en platå. I bakkant, men vi testar. Kör! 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 Men det är så bra! Kör! Vilken putt! Vilken putt! Skämtar du? Lite sant! Så ja! Jävlar! Vilken putt! Herregud! Den rullade på bra, det är bra rull här alltså. Vad är det här för jävla putt? Ja, den var nog 25-30 meter. Ja, då har jag den här för par. Åh, vad skönt att börja med ett par. Det löste jag bra alltså. Vad är det för putt? Helt otrolig. Men du jävlar! Helt otrolig! Var borta alltså. Ja, det var magisk. Det kändes gott. Ja, det var väldigt skönt alltså. Nu är vi ute. Hål nummer två, en par fyra också på typ 325 meter. Nu är det motvind, så vi får se. Fan, jag gillar Valda, så det är en av mina favoritbanor. Nej! Kör, kör, kör! Ah, det är inte bra! Vad är det för slag? Jag är superlångt in. Ja, det var ett mindre bra utslag. Här ligger jag. Jag har 220 meter kvar, det är motvind. Jag testar en järnfyra. Försöka hålla den lågt, om det går. Kör! Oh, den är nästan framme alltså. Den är, jag tror den är lite kort höger om green. Där ligger jag bra faktiskt, för jag har inte bunkrarna i spel, de är på vänstersidan. Jag är nöjd med den. Lite halvtoppad, men det tjänar jag på här. Jag ligger bra här. Come on! Fuck, den var kortare än vad jag trodde. Men den ligger fortfarande bra, men jag trodde jag var längre fram. 63 meter. Flaggan ser ut att vara ganska mitt på. Kommer försöka mig på... Nej, jag tar en 50 gradare. Typ halvsving. Kör, kör, kör! Kör! Lite kort. Det behövdes lite till. Men som ni ser så rullar på bra här alltså. Jag ligger där för jag har en parputt på gång här, men det luktar bogey.
Kör! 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 Ah, kort! Fan, den var ganska bra i linje. Lite hårdare bara. Den här för bogey då. Okej, kör vidare. Fan. Det här är inte bra. Dubbel bogey. Hål nummer 3, en till par 4, 325 meter. Jag står här med driven igen. Det är vatten där framme. Jag gissar på att det är ungefär, kanske är helt fel nu, men typ 2.30 till vattnet kanske, för vi är bak vid vit nu, vi står en bit bak. Så att jag kommer köra driver. Man behöver kanske inte det egentligen här, men jag står inte så långt med min driver. Så vi testar. Håll! Där kom slicen, det var inget bra slag. Driven har inte varit bra för mig alltså det senaste. Men den är med, men det är inte bra. Här ligger jag i höga ruffen. Jag har 160 meter till pinnen. Jag är nöjd om jag bara kommer in på green över bunkrarna, så jag kommer slå en järnsjua. Så att jag har framkant typ 145 något sånt, så jag borde kunna komma in. Go, go, go! Nej! Ah! Fick ut den för lågt. Bunker är inte min starka sida. Blött i sanden också. Ah, ja. Hoppas den ligger okej alltså. Så går det när man inte kan göra ett bra utslag. Där har vi den lilla rackan. Den ligger faktiskt helt okej i uppförsbacke i bunkern. Behöver landa den typ i början på kullen så att den kan rulla ner fint och stanna. Men som sagt, det här är inte min specialitet. Krävdes två försök. Det där behöver jag träna på alltså. Men den är uppe och den är sänkbar. Återigen en putt för bogey. Tuff start för mig, men... Jag får hålla hoppet uppe. Let's go! Den bogeyn tar jag alla dagar i veckan. Vilken putt han gör! Oh, det var tur att den gick i, den hade varit så lång annars. Han var god. Ja, det var viktigt. Första par femman, hyfsat kort faktiskt, 440 meter. Man kan, i och med att den här banan är så snabb och så mycket rull, så kan man gå in på två om man har ett bra utslag. Jag kommer slå drive. Nej! Inte säkert att vi hittar den är mycket vänster. Jag får slå med en. Ja, en i spel i alla fall. Hoppas vi hittar första. Den är mycket vänster. Första är långt ute i det höga alltså. Den gick spikrakt vänster typ. Andra är så mycket bättre. Den är över vattnet. Där ser du den. Den är kort också, men det är fan, det är mycket vind och grejer, så den är jag nöjd med. Men då vet jag ungefär längden. Oh, där ligger den! Där ligger den! Den ligger bra! Yes! Woohoo! Eller till de träden har jag 160 meter. Jag lägger ut mig, jag måste göra det. Jag kommer inte över dem. Jag får lägga ut mig på fairway. Jag kommer köra en järnfemma, för jag har långt kvar. Och håller jag den hyfsat rakt så kan jag ändå köra på säkert ett 200 meters slag. Så det är ingen fara alls. Nej, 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 nej. Rätt in i träden. Jag tror jag har den. Åh, fan. Ganska bra slag, men snett. Perfekt drömväder för lite golfcontent. Det tror jag faktiskt är framgångskonceptet. Nej, men nyckeln till varför jag har lyckats komma ner så mycket handikapp, det är för att jag är ändå ganska bra på att lösa sådana här situationer. Jag slår ofta rätt snett, men jag gillar att trixa lite för att lösa det på något konstigt sätt. Nej, kolla här uppe. Det gick rätt in här. Såg jag inte var den laser. Här borta, där ligger den. Du ser flaggan där va? Det här riskerar jag att paja klubban. Men jag kommer inte bry mig. Fuck, det här är fan farligt för handleder och grejer. Och den kommer studsa rätt in där säkert. Det här går fan inte, den kan jag slå upp i ansiktet. Jag får spela ut den.
Tråkigt som fan. Nej, det är kört. Nej, den måste... Du skämtar, vad gör jag? Fokus, Kalle! Jag slår tre slag, du skämtar hur jag slår bort det här hålet. Rulla ut. Fuck! Måste sätta den här för jag par. Fan vad jag slarvade där uppe vid berget. Den inte får ut det. Jaja, fokus igen. Vad håller jag på med nu? Vad håller jag på med? Det där är så dåligt. Så har jag världens jävla genomgång innan. Det här är framgången alltså, att jag löser sådana här situationer. Kommit ut. Slått fem slag redan. Åh, det här är inte bra. Ja, en lagom lätt putt för bogey. Kalle, Kalle, Kalle. Lite hård dock, men den var, ja. Eller lite hård, den är superlång, men linjen var det ingen fel på. Jag får faktiskt vara nöjd med det när jag håller på som jag gör där borta i början av hålet. Det är en till dubbelbogey. Det är inte bra, inte på en par femma heller. Hål nummer 5, en par trea på 115 meter. Det här är banans enklaste hål. Det är jävligt mycket bunkrar. Flaggan står långt bak. Jag peggar bak lite, jag kommer slå 50 gradare. Let's go, den är jag nöjd med, ja. Fin. Riktigt fin. Slog igenom, fint. Har en bra birdie-chans faktiskt. Gött. Nu ska vi se. Vad säger jag? Det är typ 5 meter kanske. För birdie. Det går från vänster till höger. Hela vägen. Ah, jag behövde den. Fan vad jag behövde den. Oh, det är så nära. Ja, oh, det är synd. Ingen super... Alltså, den putten är ju bra, men jag lyfter den lite, men... Ah, vad nära. Par i alla fall. Kör vi. Hål nummer 6. Par 5a. 465 meter. Banans näst svåraste hål. Det är tufft. Jag kommer slå en drive. Försöker jag hålla den hyfsat rak, om det går. Så ja. Den är bra. Det är en lugn drive. Jag får min fade på den. Jag var inte i bunker, men jag tror inte det. Jag tror den ligger rätt bra. Hålet svänger lite vänster. Ligger jag på högersidan här så... Oh, den ligger jättebra. 230 meter. Det är vatten hela vänstersidan. Men det är inga bunkrar precis framför green. Så att får jag en bra träff så... kan jag rulla upp alltså. Jag kommer testa en järnfyra och hoppas på att landa lite innan och rulla upp. Jag behöver lösa det här om det ska bli under 80 slag. Spikrak. Kör! Jag ser den inte. Jag ser inte den heller, jag vet inte. Men... Oh, jag vet inte! Det är ett bra slag. Där är den. Ah, den är kort. Där ligger den. Men den ligger riktigt bra där. Det är ju blött nu också, du vet. Kolla här. Det är dyngsurt. Det ska mycket till för att den ska rulla hela vägen upp. Men det är ett... Nej, jag är jättenöjd alltså. Ner. Ner. Nej, kolla vad det rullar. Stanna. Oh, den är lite väl lång alltså. Längden kanske inte... Ja, lite för lång, men... Den är för sned. Så bra! Snyggt! Tack! Den är jag nöjd med. Ja, det är ett par på ett väldigt svårt hål. Det är jag nöjd med. Kan jag lösa par på de här svåra hålen så kan det bli bra. Drive, järnfyra, 50 gradare och så putt. Hål nummer 7, en par 4 på 345 meter. Absolut ett drivehål skulle jag säga. Det går en vattenslinga längs hela vänstersidan och högersidan, men det är ganska bred fairway. Men jag kommer slå drive och jag kommer försöka slå den precis som jag gjorde på förra hålet.
Kort men safe. Och jag har en bra bana in till flagg. 180 meter, det där är fan ingen long drive jag gjorde där alltså. Men som sagt, vi rullar på bra på Valda. Typ 175-180 ungefär. Jag kommer faktiskt testa en järnsexa. Landar jag den här 10 meter kort så rullar den upp. Bunker igen. Ah, jag är nöjd med slaget men jag går för mycket vänster. Den är i vänstra bunken. Det är synd alltså. Det bara haft bra riktning på den så är den jättebra. Ah, det är, och det är vatten synd också. Alltså du vet, jag hade fan 175. Hade den varit lite mer mitten bara så hade den varit perfekt. Är det blött där i? Ja. Ligger den i en pöl? Det ser ut som det, ja. Då får man faktiskt flytta den, tror jag. Men jag flyttar bak den till ett torrt område. Eller torrt är det inte, men... Det rullar. Skämtar du? Vad är det där? Oj! Vilken tur jag har, såg du? Det var rare. Så mycket nerför är det inte, Kalle. Kör, kör, kör! Åh, vad mesig den är. Det är en tvåputt. Vad ska jag hamna i bunken liksom? Hål nummer 8, en par 3a på 157 meter till flaggan. Jag kommer slå en järnsjua, gå ett vattenhinder framför hela green. Lurigt hål när det blåser mycket, men nu har vinden lugnat sig lite faktiskt. Sitt! Sitt! Oh, jag tror det rullar ner i bunken. Fan, jag öppnade upp bladet. Ingen klockren träff alltså, högra bunken. Jag öppnade lite så jag tappade fan, den fick lite spin på den och tappade längd. Jag har tur så har den stannat precis innan, men det såg ut som den rullade ner i bunken. Den ligger i bunken. Nej! Nej! Vad händer? På riktigt brukar jag ha tur med bunkrarna, jag brukar inte hamna så ofta i bunken. Men slår man så dåligt så hamnar man ju där i. Den är jag supernöjd med. Där bortifrån. Det var inte likt mig. Rädda ett par här hade varit guld alltså. Det där är så blankt alltså. Kalle. Another boogie. Jag behöver en korv. Hål nummer 9, par 4. Stort vattenhinder innan, men det här är faktiskt ett par 4 som man kan gå för det med drive. Jag har typ, står att hålet är 280 meter, men jag har ungefär typ 270 meter till flaggan. Det är 190 över vattnet. Jag har lite medvind höger. Faktiskt ganska bra, perfekt för min båge, så jag kommer gå för det. Kör! Den är över. Den är långt ifrån green, men den är på fairway på andra sidan. Jag tog onödigaste vägen egentligen. Jag gick över vattnet och bort på högersidan, men den lever. Den är med. Jag kommer göra något svårt och dumt nu, i alla fall för mig. Jag kommer ta 60 gradare. 60 meter till flaggan, så ja, 75% kanske, 80%. Lite kort. Den är så dålig! Kalle! Bunker igen! Fan med det utslaget! Det här är inte okej. Okay. Jag får inte göra så! Bunker! Alla bunkrar nu alltså! För par. Slarvigt. Kom igen, fokus på den här nu. Den ska i. Den går från vänster till höger. Det är så nära! Det är så jävla nära! Nära.
nära de långa puttarna sitter alltså. Måste göra 36 sista 9 nu för att klara 80. Vill gå på 80, jag ska under det har jag ju sagt. Lite kört. Jaga birdies nu. Den är inte bra! Inte bra. Slicear ut den, vad var det i den mackan? Alltså det där är så dåligt slag. Det är fruktansvärt dåligt. Det är sån slice. Och noll känsla. Jag såg den studsa här framme. Jag hoppas jag hittar den alltså. Jag slog inte ens med mig en till nu. Nej, den är mycket det längre. Det kan ju studsa lite. Ja, den är mycket längre. Här ligger den. John och Sofia. Yes, den ligger bra. Ja. Bra Niklas. Stanna där. Oh. Över. Ja. Den är bra. Oj. Fan, nästan 170 meter. 168 meter. Men här rullar det på bra. Jag kommer slå en järnsjua. Kikaren sa 164. Spelas 168. Man kan räkna med 10-15 meter extra i rull här typ. Kanske inte nu när det är så blött, men... lite motvind. Den är superkort. Ah, det är alldeles för lite klubba. Nu tror jag faktiskt att jag är i bunker igen. Nej. Kolla, den är jättekort men den är inte i bunken. Jackpot! Okej, okay. Jag kan fortfarande göra ett par. Jag slår tre slag. Kan jag få in den här nära och sänka så har jag ett bra par. Jag får vara nöjd med den starten. Inte mesa nu, Kalle. Kom igen. 50 meter typ, 40-50 meter, 50 gradare. In med dig bara. Kör! Lite kort, lite för kort. Det är inget fel på slaget, men det kunde tryckt på lite till. Mycket motvind. Ja. Därför jag blev så kort innan då. Här. Kolla flaggan. Ja. Okej. För par. Go! Oh! Jag kan inte vara så här nära hela tiden. Det är så synd. Orkar inte. Boogie. Jag släpper det bara. Fan! Hål nummer 11. Det är dags att börja leverera nu. Det är 140 meter. Det är med sidovind. Jag kommer trycka en järnia. Få upp den här luften så kommer den sticka. 140 meter. Jag måste ha en birdie nu alltså. Nej, vinden tar den. Vinden tar den. Över! Stanna! Hade velat puncha den lite mer alltså. Ett par borde jag kunna lösa i alla fall. Lite för kort. Och lite för sned. Som Sanna brukar säga. Oh, det är sån jäkla kulle här alltså. Jag kommer att behöva hålla upp den här mycket. Sitt! Sitt! Vad gör jag? Stanna! Åh, nej, järnsläpp! Vad är det här? Förlåt. Kör! Kör! Oh. Det där är inte okej. Oh, vilken jävla par-save det hade varit. Skämtar du? Den var ju i hela vägen. Såg du? Fick du den koppsnurren? Ja, jag såg den. Nej. Herregud. Det är en sån dag. Det är boogie. Boogie 10, boogie 11. Nej, det där är inte okej alltså. Hål 12, par 4, 345 meter. Kommer slå en drive, bara hålla mig borta från vattenhindret till höger. Det är dags att göra en birdie, jag måste göra det nu alltså, annars är det tufft. Det är så sned! Jag är så nöjd egentligen med det slaget, men jag räknar med att få fade. Och helt plötsligt så slår jag dem rätt ut dit. Alltså jag siktar ju typ dit, tryck. Den är med, men ingen synd.
Yes, yes, yes. Det här är inte så illa alltså. Det är... trodde det skulle vara värre. Det är väldigt mycket vänster. Jag är inte på fairway, men den ligger helt okej. Okay. Jag kommer åt flaggan, 130 meter. Jag har ett gäng bunkrar framför mig. Och de här slagen gillar jag. En full järnia. Det lärde jag mig på det andra hålet att vinden tar mycket alltså. Go! Kör! Oh! Den är på green. Ja, jag vet inte. Lite vänster. Lite vänster, ja. Jag är väldigt nöjd med slaget. Kom igen nu! Ligg bra nu då, snälla rätt längd. Woho! Den är bra! Den är jättebra! Jag ser den inte. Åh, gärna! Ja. Den är riktigt oj, bra! Oj, oj, oj! Den är fin high, det är rätt klubba. Det är bra birdie-läge. Kom igen nu! Det är ett måste. Det är ett måste, ja. 130, den där är jag nöjd med alltså. Men det är faktiskt på riktigt så att den här måste i. Gå till den här i så... Då är chansen liten. Då är chansen väldigt liten. I fokus på den här nu. Den här måste i... Det är typ en... 3-4 meters putt. Kommer gå lite från vänster till höger. Inte jättemycket. Så ja! Birdie! Snyggt! Gott är det! Oj, oj, oj. Vi lever, Niklas! Så jävla skönt! Den där var viktig. Det var så jävla skön. Okej. Vi har två bogeys och en birdie på sista nio. Vi spelar tre hål. Det här lever alltså. Jag är igång nu. Hål nummer 13. Banans svåraste hål. Det är en par fyra på 370 meter. Det här är kämpigt alltså. Men gjorde precis en birdie. Fått lite energi, lite självförtroende. Det är en drive. Och jag behöver skicka på den här bra för att inte ha alldeles för långt in på andra slaget. Bara fortsätta leverera nu. Kom igen. Kör! Kör! Kom igen! Det är okej, lite höger. Där ligger den. Det är helt okej. Absolut, helt okej. Inget drömläge, men... Jag når in här i alla fall. 158 meter. Jag kommer slå en järnsju. Det är dock lite flyerläge. Fan vad svårt, jag kan klara det med en 8 också. 155 meter är det typ. Träffar den här bra och fullt så når jag alltså. Det blåser med. Kom igen nu! Den är tunn, jag träffar den tunt. Fan! Bunken? Ja, över den tror jag. Det där är inget bra slag, jag träffar den alldeles för tunt. Det var inte vad jag hade tänkt. Den är alldeles för kort. Och har jag otur så ligger den i bunken. Inte bunker bara, snälla. Snälla, snälla, snälla. Nej! Där ligger den! Yes! Ja! Yes! Där ligger den! Oh! Den är faktiskt inte så dum. Jag duffar den. Kör, kör, kör! Jag duffar den. Nej! Jag pallar inte trycket. Nej! Vad är det för choke? Det är den första riktiga choken. Jag duffar den. Åh, vad är det för lång putt jag ger mig själv? Fan också, det är inte okej att duffa där alltså. Inte när jag måste spela bra nu. Håller inte upp den tillräckligt mycket. Vad gör jag? Vad fan gör jag? Vad gör jag, Niklas? Nej. Jag slarvar till det och gör en dubbelbogey. Nej, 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 nej! Birdie till dubbel! Nej! Vad gör jag? Jag träffar en järnåtta tunt. Jag duffar inspelet. Jag puttar förbi. Läser den fel. Ska lägga i den, slarvar. Hål nummer 14, par 4, 290 meter. Bunkrarna är verkligen i spel för mig om jag driver här, så jag kommer lägga ut den, satsa på ett riktigt bra inspel. Ja, jag måste göra birdie.
lite väl mycket höger, men det är ingen fara alls. Jag kommer åt flaggan bra. 113 meter. Kommer ta en full 50 gradare. Återigen ett jätteviktigt slag. 113 meter, 50 gradare. Nära pin nu, hade varit så skönt. Kör. Oj, vad fin. Den kan vara bra. Den kan vara jättebra. Den var jättebra. Jag vet inte, den kan vara lite kort också. Men jag såg några studsar. Jag är jättenöjd med slaget. Den kan vara lite kort alltså, faktiskt. Den är bra. Synd alltså. Åh, den har rullat ner vänster där, vet du. Ja. Längden är jättebra. Skulle ha hållit den lite mer, men flaggan är tufft placerad alltså. Men det är birdie-läge. Efter kopp så är det en nedförsbacke hela vägen. Så jag får inte gå för aggressivt, för då kommer jag rulla av green. Den är lite väl hård såklart, men kan inte bara studsa ner. Det är par i alla fall, men vad är det där? Rakt på flaggan, den är lite för hård såklart. Ja. Okej, hål nummer 15, en par trea, 133 meter till pinnen. Den står faktiskt ganska bra för att komma ganska nära. Jag slår den järnia. Den är så dålig! Den är bedrövlig! Den där är jag nöjd med alltså. En bra chans för att rädda ett par. Kunde inte göra det bättre typ. Den är så dåligt läst och slagen så alltså, det är inte sant. Igen. Det här håller ju inte om jag ska gå under 80. Absolut inte. Det är alldeles för mycket boogies. Tyvärr. Hål nummer 16, en par femma som är ganska kort, 440 meter. Med ett bra utslag här så har jag bra chans att gå in på två. Och jag, alltså, skulle jag lyckas med en eagle här, då är det två hål kvar. Den är så dålig! Jag tar i alldeles för mycket. Fruktansvärt. Men vi lever den. Alltså bollen är ju med, men jag har så jäkla långt in härifrån. Där är den. Där ja. Fruktansvärt kort alltså. Jag tar min träfyra, hybriden. Det är rätt tjockt här. Men jag får bara gå fullt och hoppas på att den flyger på en bra bit. Jag siktar dit. Till bunkern igen. Varför siktar jag dit? För att jag tror att jag ska få så jäkla mycket fade. Men jag har ju hur mycket som helst att spela på högersidan. Och ändå drar jag den ditåt. Kom igen! Det är tillräckligt bra av... Alltså jag når ju aldrig in därifrån ändå. Så det spelar ingen roll. Det är bara synd att jag lägger mig i bunkern istället för att spela safe. Korkat. Det ligger faktiskt bra här. Men ändå rätt mycket rough innan alltså. Ja, men det är lugnt. Det gick ut i alla fall. Och jag säger till dig att det är lugnt med att det är rough. Jag får inte ut bollen. Tack för att ni fortfarande tittar. Ni får gärna subscriba på kanalen och tumma upp avsnittet. Om ni tycker att någonting är okej, sätt på ringklockan. Jag kommer ge den till mig själv. Ja, men jag kommer ge den till mig själv. För där fokuserar jag inte. Kommentera om jag är en loser.
Jag kommer ge den till mig själv, jag kommer sätta en boogie för den där är... Nej, jag kan inte göra det. Det får bli en dubbel. Så, det blir en dubbel. Jag får skylla mig själv. Hål nummer 17, par 4. Svårt hål alltså. 350 meter. Kommentera gärna vilka ni vill att jag ska... Jag ska möta någon i någon match, någon speciell bana, någon typ av challenge jag ska göra. Men jag kommer försöka köra så mycket som möjligt att jag ska gå under 80 på ett gäng banor. I alla fall nu när jag ligger på det handikappet som jag gör. Idag har det inte varit så jättebra, men rundan är inte slut. Nu kör vi. Det är min bästa idag tror jag. Den är riktigt bra. Den är jag väldigt nöjd med. Perfekt. Mitt i. Jag ligger perfekt mitt i fairway. Jag har 145 meter kvar till pinnen. Jag kommer slå en järnåtta. Den är inte bra. Eller? Nej, den rullar av hela green. Jag toppar den. Inget bra slag med ett, när man gör en sån bra drive. Och så har man publik som står och flinar åt den. 50 grader. Jag ska försöka slå den så att jag precis landar in på green och rullar upp. Ingen jättebra nivå nu alltså. Om det ens har varit det. Någon gång på rundan. Nu är jag inte bra Niklas. Nu är jag inte bra på golf. Det är dåligt fokus. Det är dåligt spel. Det är för oseriöst. Ja, vad ska man säga alltså. Jag går ut här med förhoppningen att jag ska breaka. Gå under 80. Jag är inte ens nära. Det är ett hål kvar. Hål 18, par 4. 380 meter. Kom igen nu! Inte bunker. Kör! Här ligger jag rätt i bunken. Nej! Inte sista hålet! En till bunker! Nej! Oh! Bra längd då! Wow! Låt sig... Svinbra! Vilket slag! Vilket slag! Oj! Mitt på green, 150 meter! Perfekt slagen! Löjligt nöjd över den alltså! Han var jättebra verkligen! Gör en birdie nu, så borde jag väl i alla fall kunna få 2000 likes på den här videon. Eller? Ja. 2000 likes. Om jag avslutar med en birdie. Jag tar ur flaggan, det är det enda hålet jag har gjort det på. Han blir kort. Det är så nära. Men det blir ett par, såklart. Ja, tanken var ju att gå under 80. Det blev 88 slag. Satan. 88 brutto, 78 netto. Men målet var ju att gå under 80 slag. Så att jag misslyckades. 9 slag för mycket. Började för dåligt första 9. Ingen bra start på sista 9. Men sen så kom jag igång där med birdien. Och så lite slarv på det. Men stort tack för att ni kollade på det här. På den här videon. Det kommer komma mer. Jag gillar att spela golf som sagt. Hoppas ni gillar att kolla. Stort tack till Valda som lät mig vara här idag. Jag kan varmt rekommendera den här banan, det är sjukt fint. Tumme upp på avsnittet, subscribe på kanalen så syns vi snart igen. Puss och kram. Fan Niklas!